Hej, jag heter Hans Ness och nu har vi genomfört 2 dagar gastronomiskt forum i Nyköping. Det har blivit ett fantastiskt resultat där hela branschen har samlats och presterat en rad viktiga ämnen. Vi har dessutom skapat ett manifest, ni ser den bakom mig, där som är underskrivet av alla som har varit med på forumet och formulerat de viktiga frågorna som vi ska jobba med det kommande året. Jag hoppas att ni kanske vill vara med på Gastronomiskt Forum nästa år, 2014. Då ska ni vara hjärtligt välkomna. Och ett sätt att få komma med är att jobba aktivt för den framtida maten i Sverige. Välkomna 2014.